Vestem constantena a, så att ekvationen x upphöjt till 2 minus 6 x plus a är lika med 0 får två lika rötter, det vill säga dubbelrot. Okej, det finns två sätt ni kan göra här, kvadratkomplettering eller PQ-formel. Jag ska börja med kvadratkomplettering. Så har vi x upphöjt till 2 minus 6x är lika med, om vi sätter i båda led med a, så är lika med negativ a. Och sen vad vi skulle göra är vi ska ta hälften av den mitten. Så addera med hälften 6 genom 2. Och sen gör vi kvadrat där. Addera med 6 genom 2. Sen tar vi kvadrat. Om jag har gjort den här sidan rätt, så har vi redan omvänd kvadreringsregel heter den. Så har vi x subtraherar med 3. Alltså den här som finns i den här är bara 3. Så vårt b är 3 om man ser så. Upphöjt till 2 är lika med negativ. Om vi börjar med den här då, 9 subtraherar med a. Okej. Så den här delen, 9 minus a, måste vara lika med 0 för att det blir dubbelrot. Så det måste vara a är lika med 9. Vilken formel kan ni använda också? Så har vi x är lika med, vi har negativ 6 genom 2 plus minus roten ur. Negativ 6 genom 2 subtraherar med a. Så har vi 3 plus minus roten ur 9 minus a. Det är den som är viktigt där. Alltså 9 minus a måste vara lika med 0. 9 minus a. Nej, det blir fel där. Är lika med 0. Så att a är lika med 9. Så får ni dubbelrot. Alltså det är bara den här som är roten då. Okej. Okay.